fliken för ventilation ska vi titta på hur man lägger in sina ventilationsaggregat. Börja med att ange ett namn på aggregatet och välj typ av ventilationssystem. Och här kan man välja bland naturlig ventilation eller självdrag, från och ventilation, från och till luft eller från och till luft med återvinning. I det här fallet lägger jag till mitt LB01 som är ett FTX-aggregat. Utifrån vilken typ av aggregat som man väljer så finns det fördefinierade egenskaper som vi ska se över och uppdatera till aktuell beräkning. Under egenskaper kan man ange lägsta temperatur på tillluften som man vill att aggregatet ska hålla. Och detta blir som ett värmebatteri i tillluften. Då anger man tillluftstemperatur vid två olika driftfall, vid två olika utetemperaturer. Och vid utetemperaturer mellan dessa driftfall interpolerar programmet tillluftstemperaturen som ska hållas. Man kan även ange en högsta tillluftstemperatur om man vill att aggregatet ska kyla tillluften för att inte överstiga denna tillluftstemperatur. Och detta anger man också vid två olika utetemperaturer. Är det värmeväxlare i aggregatet aktiverar vi det om man anger energiverkningsgraden på återvinningen vid två olika utetemperaturer. Därefter aktiverar man även vid vilka förutsättningar i byggnaden som värmeväxlaren ska återvinna. Det finns inställningar för att aggregatet ska arbeta med återluft till byggnaden och man kan ange att ventilationsflödet ska variera med utetemperaturen. Om man vill att värmebatteriet i tillluften ska vara anslutet till en värmepump, då aktiverar vi ansluten till vattenburen värme. Och om man har en frånluftsvärmepump i byggnaden, då måste man ansluta aggregatet till denna frånluftsvärmepump. Vi går vidare och tittar på hur man anger flödet på till- och frånluften. Då anger man ett schema för hur flödena ska variera under året. Och det går att variera för dag i veckan, vecka på året eller timme på dagen. Storleken på flödena kan anges i antingen enheten liter per sekund per kvadratmeter eller liter per sekund. Har man angett ett schema och flöde på tillluften finns det möjlighet att kopiera samma schema och flöde till frånluften och även tvärtom. Och slutligen, för att elen som går åt för att driva till- och frånluftsfläkten ska adderas till resultatet så anger man fläkttryck och fläktverkningsgrad. Utifrån denna indata och flödet på ventilationen så kan elen till fläktarna beräknas.